Ja, det var ju första SM-distansen avverkad och det gick ju bra det där. Jag tog segern, det kändes skönt. Det också känns det lite grann som att jag hade lite tur. Kalle vurpade bort sig i backen, eller in mot backen där i den där svåra utförskörningen som många hade problem med. Förutom det så tycker jag ändå att det var ett bra lopp och jag fick liksom bra kvitton. Känns som att det är ett steg i rätt riktning. Sen är det ett lopp som så här på SM, det går inte lika fort som på en världscup såklart. Och det blir alltid tuffare körningar då liksom. Men tycker ändå att jag tog mig ganska ledigt igenom hela loppet. Och ja, kunde ha mycket kraft kvar på slutet. Så det är skönt. Det var ett bra besked och det är kul att få vinna. Jag har ju vunnit några SM nu och det kändes som att roligt att få ytterligare ett guld. Alltid lika kul. Så imorgon, då väntar ju stafett. Jag ska åka första sträckan. Och det blir kul. Det var jäkligt länge sedan jag åkte stafett för klubben. Så det blir kul att få chansen att göra det igen. Och sen efter det så är det ju 15 skate på lördag. Men först så blir det stafett och lite vila ikväll. Det känns skönt. Kul att vara igång. Kul med SM.